fuck. Jag har tänt eld på skogen och nu brinner jag skogen upp. Och så börjar det brinna varför vi kom dit och jämlade. Ah, aj, aj, uff. Tror du ner? Nej, jag börjar brinna lite smått. Hur då? I vatten har varit när vi släcker dig. Nej, jag brann bara en liten stund. Det är lugnt. Var är du någonstans? Jag är borta. Det är typ bredvid lavan. Ja, där. Okej. Du gick vidare. Ja, det är typ vatten. Jag kan hugga lite träna. Okej. Den här skogen kommer ändå brinna upp annars. Vi bara räddar den liksom. Anders används för ett gott syfte. Ja. För att bygga så här omiljövänliga städer så som folk kan bo i och förstöra naturen nu. Ja. Det låter bra träd, eller hur? Ja. Ja. Fan vad det är stora träd va? Som man torkar upp och hugga. Nej, men här kan du... Ja, den kan du... Vi bara räddar er träd. Om jag hugger bort löven här så får jag alltså den grejen. Bara för att det är silk touch på min yxa. Ja, men jag vill inte ha den grejen. Ja, hur mycket träd ska du ha egentligen? Jag vet inte, vi går vidare. Oj, knäppte man. Här kan man hitta, det är ju forest. Kan man hitta en stad där? Nej. Vi kommer lite vägen tillbaka. Nej. Men vi har ju printscreenat våra koordinater. Det har du. Ja. Det är bra. Då kommer vi hitta vägen tillbaka. Ja, oavsett vad som händer så kommer vi alltid kunna fejka vår väg tillbaka. Vi kommer kunna fejka vår död och så kan vi bara låtsas att vi har drömt alltihop. Ja. Jävla ko som skriker no! Vad tog du vägen nu? Lite parkour här också. Jag tyckte jag hörde en höna utanför mitt hus. Det är parkour här. No! Vi hoppar upp här så kan vi urkika lite. Från träden. Okej. Vad är det för jävla höga träd? Ja, nu. Oj. Jag typ laggade, jag måste starta om. Jag har också börjat lagga lite här nu. Jag tror den det är bara för den genererar. Ja. Oj. Så, nu är vi uppe på där trädets topp. Vilket håll ska jag göra? Hit va? Det är som en liten öken. Är det öken? Nej, det var en liten plätt. Det är en öken! Det är en öken. Vad bra. Hit. Hoppa till trädet här. Åh! Aj, mögen. Åh, parkour. Vad cool han. Ja, vi går ju på träden ens. Det är en öken va? Ja, det är det va? Ja. Let's go. Kuta det va. En öken. Nej. Vad fan, det är ingen öken. De bara lurar oss. Det var en beach. Jag vet att det är en beach nu. Måste jag få. Nej, jag får få oss. Här verkar det vara typ lavan. Men det är en massa kol här så jag borde ta det. Ja, det är en massa kol här. Det kan jag ta. Dung, dung, ding. Är det... Det var fan vad det är. Ja, det låter som någon spelar en sån här vacker melodi medan man hugger. Man får köra mycket XP nu. Ja. Jag är level 13 nu. Eller var 9. Och 30 är ju högsta nu också så att... Är det? Ja. Vad behöver man för att få en... Få en... Vad behöver man nu då för att få en högsta typ rikedom på pickaxe och sånt? 30. Det är 30. Ja. Det är bra. Här verkar det, här är öken. Ja, öken. Ja. Här verkar det. Det är en sak nu. Kolla min pickaxe på öknen här. Va? What the fuck? Tusen universa luftbändningar runt omkring. Vad fan, är min också sån? Ja. Kolla mig då. Okej, vänta. Så. Ja, luft, Benny.
Det låter mer när man gör det själv. Ja, jag vet. För när du gör det så... Så hör jag ju bara typ varje fjärde klick. Så det försvinner fyra block åt gången. Det är ju... Ja! Vänta, jag måste äta. Jag tycker skit i det. Jag tror alltså vi stoppar någonstans vägen. Och så kollar vi alltid efter och ser. Det är värsta. De har byggt mycket grymmare och köpt Village. Jag tar den här för. Jaha, jag tar den. Sving iväg. En kompass kan vi köpa för 10 stycken smaragder. Ja, nej, jag vet det för diamanter igen. Eller för hur mycket? 21. Fan. De odlar inte vet det ens. 21 här också. Vad vill han här då? Han vill ha 7 äpplen för en smaragd. Det är ganska billigt. Det. Ja, det har 14 råa fläskkotletter. Det finns 2 gubbar bredvid den här. En ger 7 äpplen för en smaragd. Och den andra ger 6 äpplen för en smaragd. Det är första konkurrenterna. De står här bara vid sin bil. Det är dörr. Men vad fan? Oh, men. Alltså, de stänger dörrarna för. Alla personer som är här har levt i 100 år. Det finns ingen väg ut någonstans. På andra sidan var ju liksom stängsel. Så de kan inte komma någon. De har levt här i 100 år. De blir bara genererade precis. De är ju generade. Generade. Ja, det var alla i ett hus och en utanför. Ja, men det här huset går inte ens komma in. Nej, det är inte ens, är det, nej, det är inte ens en dörr. Eller jo, här. Här har du en dörr. Vadå? Ja, men. Det är skit. De har byggt alla sina hus för att det ska komma in i dem. Nej, det är alla i sig. Alla lever i ett enda hus. Jag får inte en som spanar utanför. Han har otur. Det är en. Han hade otur. Va? Nej, det kommer han i huset första gången i sitt liv. Ja. Det kommer ju massa personer varför du läckt ut dem. De leker med dörrarna och grejer. Det här huset kan man gå in i. Borde kunna. Ja, det är sånt som är. Han vill ha 7 äpplen. Nej, han ger 7 äpplen. Nej, han ger 7 äpplen. Det är bara en enda jävel som ger 6 äpplen. Jävlar, det är bara vatten direkt efter. Men frågan är om vi ska kolla mer på öknen. Eller var verkligen öken slut här? Ja, det var den. Okej. Okay. Det är river. Det är ett träd som är... De dumma personerna med. Det är första gången jag syns en stad här. Ja, försvunga för mig med. Aj, mina ben. Jag hittade inte ens när jag sökte efter det i snapshot upp. Aj, mina ben. Vad är det någonstans? Jag är här. Ja, då boxnerar du. Jag försökte droppa till andra sidan. Eller jag försökte droppa från hustak till hustak. Ja. Jag med. Där. Han har precis hittat sitt nya hem här nu. Han kom äntligen hem. Äntligen hemma. Vad är det här då? Det här, jag tände lite för han här så att det... Varför har... Just det! Varför har ingen ens en enda fackla i något hus? Eller hade de det här kanske? Nej, jag tror inte. Jag har inte satt i någon fackla. Har du inte? Okej, okay, men då hade de här en fackla. Men de andra... Det andra huset här, det hade ingen fackla i sig. Så de måste ha levt som mörker. Ja. De har inte uppfunnit lampan än. Eller facklan. Kan man... Är det någonting här nere kanske? Det är aldrig någonting nere sån här. Det känns som det borde vara så här grymt där nere ibland. Ja, jag vet. Det borde typ vara det. Hemligt. Eller borde finnas en chans att det är det? Ja, ska man. Kolla här då, vad fan är det? Det är som det ligger landat sand, eller hamnat sand på templet typ. Ja. Det är typ templet under. Ja. Så kommer du. Du stör hela... Och min spade är så här snabb. Det är min man. Min yxa är så här snabb. Alla grejer jag har går att använda som spadar och pickaxe. Tänk dig verkligen att man hugger en sån liksom pickaxe i sand så. Ja. Det går inte. Det är så jävla... Nej, det borde vara så himla inna aktivitet. Vad ska vi dra någonstans då? Är det ett träd? Nej, inte. Vi får dra mot havs då. Ska vi göra det? Eller ska vi dra längs kanten här? Men vi har redan varit liksom längs... Eller ja, vi skulle kunna dra längs... Det är som det kommer till då, kan det borta. Ja, det ser det ju fan ut så. Eller det är ju typ samma öken när man ser det. Den här byn var sämst.
Men vad är det vi letar nu efter egentligen? Bara tempel eller? Ja, typ. Eller kan han sälja något annat ändå än det vi har redan köpt? Eller måste man liksom upplåsa mer grejer de kan sälja för att de ska börja sälja till Chainmail och sånt? Eller? Ja, det måste man. Men Chainmail är väl värsta dåligt, eller? Ja, det är precis lika bra som trä, tror jag. Eller, jag menar... Läder? Ja, läder. Trä, vad? Det borde gå att göra. Det går att göra Epic Inventor. Han kör obekväm. Ja, jag vet, men bekvämare än metall. Ja, men trä är inte ens bra. Du kan inte brinna upp om du vill också. Om du vill? Ja, men då väljer man bara att inte vilja det. Det här är bara en strand. Man tänkte jag ta trä om på det och så slår jag Oskar ner det så blir det brinna. Om man tänkte att ha metallarmor och Oskar slår in det så blir det elektrificerad så. Ah, du dör oavsett. Jag tror hellre blir elektrificerad än brinner, tror jag. Vad skulle du helst vilja dö av? El eller eld? Alltså, jag tror bara man skulle dö så fort blixten var slog i huvudet. Ja. Så man skulle... Du. Ja, man dör ändå av eld. Eller av el. Ja, men jag... Ja, men... Ja. Då kan inte eld vara gutt och dö. Varför har du ens enchantat din yxa? Kan du göra trä hur fort som helst också då? Eller trä? Inte hur fort som helst, men ganska. Han gör ju åsikter. Jag hugger ju så här snabbt. Det är ändå åsikt typ. Varför är alla träd så extra stora typ? Så jobbigt. Jag vet inte. Men den här gräsmattan kommer också brinna upp snart. Ja, så vi kan ju lika väl offra de här träna. Men kossa. Den här gräsmattan. En djungel är det vi ska hitta också. Bönor. Här är en massa vargar. Nej, alltså för ett djungeltempel. Så de är olika djungel... Finns djungeltempel också? Ja, de är helt olika. Men jag tror det var ungefär samma. Ja. Fortsätt roa. Jag är ju trä. Här kommer. Åh, gud. Vad är du då? Vilket håll gick du? Jag är här ovanför dig. Det här var ovanför mig, ser du mig? Ja, ovanför dig. Jaha, är du verkligen ovanför mig? Vad fan? Ja, varsågod då. Hit. Man borde ha en karta, minimär på någonting som man ser vart... Sina... Ja, vi borde byggt en karta innan vi drog. Varför gjorde du det? Jag vet inte. Hur bygger man sin karta nu? Jag har ju sin kompass och papper. Nej, är det redstone nu? Du borde skrivit en bok också. Oj, så skriva böcker kan man ju nu. Du ska skriva en bok om att resa. Det ska man fan göra. Man ska gå och resa och så ska man ta med sig en bok som man kan skriva i och bara skriva lite så här dag ett, vad gjorde vi det här och så här. Så jävla bra. Du tre. Jag vet det. Gå och gör det nu. Ja, men hur bara gör vi en bok nu då? Fan, tepa det hemma eller någonting och bara hämta en bok och en karta. Ja, men det kan vi inte göra. Och så ska jag, så spolar du fram och säger att du gick hela vägen. Nej, men vi kan ju bygga en bok nu. Ah, okej. Okay. En karta vi... är för sent typ för att ha gått. Men en bok kan vi. Vad är det vi behöver? Vi behöver papper och... Vi kan gå tillbaka till... Det fanns ju bokhyllor och sånt inne i ökenbyn. Man får la böcker när man slår sönder dem. Ja, det får man. Ah, okej, okay, vi springer tillbaka. Vart var Ökenbyn? Hit vart. Skriv en bok i våra resor. Det har inte hänt så mycket. Hur många dagar har vi varit? Jag vet inte. Nej, jag har inte varit några dagar för jag har gjort 2 timeset till 0. Ja, jag vet när man tänker att det verkligen blir en ny dag nu varje gång så skriver timeset. Då har jag skrivit det typ 6 gånger kanske. Så det är typ dag 7 nu. Alltså.
Jag måste bli... Fan, lägg ut en båt där och åker sen. Det är nästan mer värt faktiskt. Mm. Det var ju typ här borta. Nej, så vi kan åka direkt till... Mm. Grejen. Du har alltid knäckt nacken när du sitter i båten. Då är du med. Ska kolla för dig så är det din så här råknäckt. Så. Råknäckt? Ja, det är mer så här grillad och knäckt. Grillad. Här är det eller? Ja. Det var det. Ja. Det är så här sugar canes också som vi kan bygga. Om vi vill bygga. Den kan ligga. Ja. Eller lika bra att ta sugar canes. Jag måste dyka efter min båt. Där ser jag bokhylla. Dag ett. Men vad är det mer vi behöver? Det är typ bläck eller någonting, va? Ja. Vill en bok? Kan man få mer böcker för man använder en sån här pickaxe? Jag vet inte. Nej, det är alltid tre. Ja. Ja, fan. Hur gör man gör såna böcker nu då? Du har klickarna? Nej, alltså vi måste bygga såna böcker som går att skriva i. Vad gör man det då? Det är typ bläck eller något vi behöver också. Vill du döda en bläckfisk? Men jag är inte säker på om det är det. Kan du ta och kolla upp det snabbt? Ah, okej. Okay. Ja, du går och dör bläckfisk så länge. Ja, gör det. Så vi kommer att behövas. Crafting. Ja, det är en bläckfisk. Och jag måste kolla högt upp nu så att jag kan se vart den är. Oh god. Ja just det, man åker inte ner vattnet längre när man håller på att dö nu, så att det är så lätt att simma ner och ta någonting. En bok, en bok, en bok. En bok som går att skriva i. Ja, det var inte det i alla fall. Nej, du behöver en bläck. Ja, en bläck då. Och så en fjäder. Okej. Och så en bok. Nej, men det var hörnor här borta också, va? Har inte jag fjäder? Nope. Ingen fjäder nu. Jag för mig det var hörnor. Eller kanske var andra staden. Då springer han iväg. Jag är så ful förresten. Du vet, man vill köpa en kompass och honom. Ja. Så den kan kompassen visa där. Den funkar ju där, så man kan bara kolla där på den. Ja, det kan man göra. Det är bara att fiska med honom så. Ja, jag kan fiska honom. Ja, han vill kolla kompassen. Det är han som håller i kompassen så. Det är bara att fiska med honom överallt så. Jag ska bara kolla vad du ska. Varför går de på taket och grejer? Ja, de är ju fria nu, de kan ju gå vart de vill. Ja, jag vet, men nu går de överallt. Nej. Men vi måste ha hörnor, men det kommer vi hitta på vägen typ. Ja. Har du bläck då? Har du två bläck? Ja, jag har två bläck. Har du redan dött bläckfiskar? Ja. Finns de överallt? Ja, min båt ligger borta. Ja, just det, jag tar båten lite sen. Jag tar båten. Båtar vänder, så konstigt. Mm. De gjorde inte det när vi började spela Minecraft, kunde du det? Nej. Du gick den perfekt efter musen. Jag kommer typ ihåg att det var rötat sen. Och så åka båt. Den första gången vi spelade Minecraft, eller jag tror till och med nästa uppdatering efter det också. Då var båten hur god som helst, då var det client side på dem. Så att, jag kom inte så åt det. Och så länge sedan. Nu försvann du. Du med. Jag har inte sett det från början. Bara kolla bak och se det. Redan tömd. Båten är helt tömd. Var ska vi åka då? Vi måste åka någonstans för att hitta kycklingar. Är de verkligen i så här, sånt här landskap? Jag vet inte.